David, du får testa och höra hur det funkar när jag snackar med folk så här. Virre, om du var raggare, vad skulle du ha på dig för artistströja då? Artist, jag skulle ha någon död artist. Den ska vara, han ska vara död. En Elvis. Artist. Elvis? Fast han lever ju för exempel. Ta den där igen. En död. Ja, Elvis är stendöd. Jag är jävligt ledsen. Ja. Jag såg Elvis för en kvart sedan. Han var där nere. Han satt i sin bil. Vad körde han då? En gammal jänkare. En sån här rosa Cadillac. Det är det han brukar köra. Alltså, hade jag varit Elvis hade jag kört Japs. Med mycket jävla neon på. Mycket, massa... Fan, kan vi inte filma någonting här? Alltså, jag skulle låta Kos bygga Elvis-bil. Tror inte det skulle vara nästa grej. Nästa Selvis. Du kallar den för Selvis. Ja, varför inte? Alltså, jag har skitmycket så här, typ... Vad ska vi ta? Paljetter och grejer på bilen. Alltså, det jag själv hade velat sett, både i bilen och utanför, det är, alltså, det är det gamla med det nya. Men absolut japs, men alltså soffa, det ska vara någon japanar soffa av något slag inuti. Man sitter bra, men ändå det är liksom bekvämt. Man måste sitta bra i Selvis. Men sen om den hade typ såna här schyssta fenor bak. Men för så mycket LED-lampor som det bara går förstås. Alltså LED-lampor är ju viktigt på grund av att de drar ju mindre el. Och det gör de. Det kommer mycket el. Så att... Kommer det mycket el också? Ja, mycket el och mycket ledlampor. Okej, okay, ja. Men Kos nya bil, Selvis. Det hör du nu här i Superior TV. Och det här är vårt kalkon inofficiella debutinslag. Så jag vet inte, vi testar bara ljudet mest. Vi får se om dagen klipper upp någonting av det här struntpratet. Men vi kommer att ha mycket mer med gäster och folk. Och sen när vi själva slappnar av mer kommer det bli bättre också. Och inte sist men minst, hej och välkomna till Superior TV. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete.